Det som heter Oliverboy del 1 och del 2 har jag också gjort. Jag tänkte göra del 3 nu, så om det ska gå bra. Ska vi se här nu. Ja, det jag hatar är skolan då. Idag är jag sjuk, det är därför jag är hemma. Idag, jag hatar skolan. Fan, igår när man kom in i matsalen, för idag är jag sjuk så jag vet inte vad det är för jävla bögmat idag i skolan. Men igår när jag kom in, vad fan det äckligaste jag sett. Fy fan, kommer in där. Så är det kattspya med bajs. Vem fan äter det? Inte ens en jävla bög äter det. Nu är det inget fel att vara det. Men, ja. Ja, jag blir så jävla förbannad på skolan alltså. De kan inte laga redig mat och de vill att vi ska göra prov och sånt perfekt. Vi ska vara så här top notch, vad fan. Vad gör du bättre själv, kärringfitta som står och dömer oss? Jävla bög. Ja, och om vi inte får någon redig jävla mat, då kan får vi ingen energi. Då kan vi inte jobba, det fattar ju vem som helst liksom. Det är så jävla idiotiskt. Så är det jävla skolbögar. Eller jag menar inte, ja. Det är vår lärare och klassrummet, resten och den andra femman är rätt bra. För de Antonen och i alla fall, ja. Och resten av de andra bögarna kan ju dra åt helvete. Typ. Förutom några. Alla lärare i alla fall förutom Anna då. Och kan ju dra åt helvete. Ingen vill ha deras jävla undervisning. Nej. Och jävla skolmat. Ge oss redig mat då för fan. Tryck upp era jävla bögar i röven på er och sätter er och stick och brinn era jävla idioter. Ja, det där var nog allt för mig. Jättebra sätt att uttrycka sina åsikter. Så hej då.